kommer ett ljud hals. Wow. Jag ligger cigaretter. Cigaretter i vetter och en tabletter. Om rök och rökning i förmiddag i P1. Bland annat får ni träffa årets Polhemspristagare som lär ut sitt prisbelönta knep att sluta. Dessutom, som vanligt på fredagarna, matdags klockan 9:05 och kriminalreportaget 17:30. Och förmiddag i P1 börjar klockan 8:15.